Och välkomna tillbaka till min kanal. Idag så kommer jag visa er vår lägenhet. Det här har jag sagt att jag har skulle att göra väldigt länge. Men det har varit väldigt mycket saker som har kommit i vägen. Som ni säkert vet så har vi inte bott i den här lägenheten särskilt länge. När ni ser den här videon så har vi nog flyttat. Och när jag spelar in den här videon så är det typ 2 veckor kvar tills vi flyttar. Jag har inte kunnat fixa lägenheten så fin som jag hade velat göra. Men det har inte känts lönt eftersom vi ändå inte skulle bo här så länge. Ni kanske vill ha lite information om lägenheten. Det är en 3a, den är på 80 kvadrat och det är en hyreslägenhet. Idag så ska ni få se hela lägenheten i alla fall. Välkomna hem till Maj. Och det första ni ser är hallen. Vår hall är ganska stor så här får plats rätt mycket grejer. Men vi har så här standard saker som alltid finns en hall. Och jag har inte lagt ner så jättemycket tid på hallen. För att jag tycker inte riktigt om den. Nu kommer vi in i badrummet. Och här är också väldigt standard. Vi har världens äckligaste duschdraperi. Vi har även ett till sovrum och det här sovrummet använder vi som kontor. Och här är också jättestökigt för vi har aldrig någonsin hunnit göra det bra och snyggt här inne. Utan vi har bara slängt in sakerna och sen så har det fått se ut som det gjorde. Plus att vi har massa flyttlådor. Det var faktiskt hela lägenheten. Jag hoppas verkligen att ni har tyckt om denna videon. Ni får ha det så jättebra så ses vi i nästa video jag lägger ut. Hejdå!